Tjena, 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 Swedac här! Jag tänkte köra igång lite Minecraft Story Mode. För att det var väldigt länge sedan vi spelade. Coming soon! Tjena, tjena, välkommen till en liten vlogg. Men Swedac, gjorde du inte en vlogg alldeles nyss nästan? Nja, både och. Jag spelade in den några dagar före julafton, tror jag. Så att, eller någonting åt det hållet där omkring. Så att, nej, det var ett tag sedan, även om den dök upp nu här om dagen. Men i alla fall, det är söndag, vi brukar ha en vlogg på söndagar. Så vi kör en vlogg på söndagar. Jag tänkte prata lite om de här episodiska spelen som är så fruktansvärt populära nu. Det ska inte släppas ett helt spel, det ska släppas små delar åt gången bara. Det är nästan, ni vet, DLCs är någonting jag har klagat på väldigt ofta, för jag tycker att, vad fan, det spelet är inte komplett. Släpp inte det då! Eller släpp DLCs gratis för att liksom hålla intresset vid liv för spelet, alltså ge mer content, punga ut mer pengar på material som finns, borde finnas i spelet för att liksom kunna få en komplett story, för att kunna graspa allting, för ja, lära sig allting vad som hände och sådant med intro, outro, alltså spelet, prolog och monolog, och höll jag på att säga prolog och epilog och allt det där. Det tycker jag att det ska vara en del av spelet. Men episodiska spel, det är så populärt när vi pratar om spel som vi såg nyss här, Minecraft Story Mode, Final Fantasy 7 Remake ska också bli sådan. Kommer in lite mer på det sen. Dreamfall Chapters, som jag kör på min kanal, är sådant. Sam & Max hade också sådant. Sam & Max tyckte jag var rätt okej faktiskt, för att det var... det var ändå, det var liksom ganska så fristående episoder, det var kapitel man spelade som inte hade jättemycket med kompletta huvudstoryn att göra ändå. Minecraft Story Mode kan väl vara någorlunda okej, för de kommer så någorlunda ofta tycker jag, men tycker jag ändå att man borde liksom kunna köra allting på en gång. Men Dreamfall Chapters, jag tror jag kollade på Steam att det började släppas 2014 redan. Och nu är det 2016 och det är fortfarande inte ute i alla delar, inte ute än. Så att jag känner rent, alltså, spontant att intresset svalnar. Jag känner att jag är inte lika taggad för att spela det här längre som jag var. För att det blir... sitta och kolla, det är Netflix-generationen är vi. Vi är vana vid att de lägger upp en hel serie, alltså en hel säsong åt gången. Men nej, men jag tycker ändå att ett spel, det ska... Jag tycker det är lite jobbigt, jag tycker det är lite jobbigt. Jag tycker det är väldigt jobbigt rent av. Som jag tror att det är ett nytt kapitel på Dreamfall Chapters ute, men... jag har inte alls känt att yes, kasta mig över och spela, yeah! Jag har inte känt det där alls. Jag har mer känt att... ja, nu ska vi se här. Kom ihåg vad som hände sist. Vad var det som hände sist? Hur började skiten egentligen? För det har gått så lång tid. Och jag är så besviken. Final Fantasy 7 Remake var jag inne på. Final Fantasy 7 var väl ett av mina absoluta favoritspel. Och är till viss del fortfarande. Om man ser på hur man upplevde det spelet när det kom ut. För att det var så nytt. Jag bodde i Linköping då, jag brukade gå och hyra en videouthyrningsbutik där man kunde hyra filmer, kunde man göra då. Det gjorde man inte på internet, för det fanns inget jäkla internet. det fanns väl, men ja, skitsamma. När jag brukade gå och hyra ett PlayStation 1 och av en slump så fick jag med mig Final Fantasy 7 i en av gångerna när jag skulle bara tog några spel, så blev det den. Och jag kunde inte sluta spela det. Jag kunde bara inte sluta spela det, så att det slutade med att jag gick och köpte ett PlayStation 1 själv enbart för det spelet. Och det var så jag började. Jag var ju gamer sen långt innan många av er föddes. Sen Commodore 64 kom ut någonting. 30 år sedan eller någonting har jag väl lirat datorspel. Men det var liksom inte så här jättepreo. Jag älskade det, det var helt underbart och sådant. Men det var liksom inte en jättedel av mitt liv på det sättet som det blev efter Final Fantasy 7. Men
i alla fall, det var inte det jag skulle prata om. Men det här med att de gör episoder av att nu ska de splitta upp sjuan i grenar, i olika delar. Så jag retar mig väldigt, väldigt mycket på det. Det är skitofta jag vill göra let's plays på olika spel. Och sen är det episodspel. Och folk, de youtubers, de är ju väldigt såna här first. De hatar när folk skriver first i kommentarerna, men de ska alltid vara first ut med spel. För då är det pengar att tjäna nämligen. Och det känns rent spontant som att om jag skulle hoppa på något sådant spel, då har ju alla sett det så jäkla många gånger. Om jag alltså väntar tills alla avsnitten är ute för att kunna göra dunk, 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 dunk med avsnitten. Då känns det som att de flesta har ju redan sett det, så att då tycker de inte det är lönt att titta när jag spelar den. Nu blir jag förkyld. Nu är frisk igen. Så att jag känner att Både som youtuber tycker det är jäkligt jobbigt med episodiska spel, men det är också som Dreamfall Chapter, som jag var så lyrisk och överlycklig när det skulle komma. Och sen tar det så lång tid så att man tappar intresset, för att storyn svalnar liksom. Det är liksom hypen går ner efter ett tag. Jag retar mig på det i alla fall. Vad tycker ni om att de delar upp spel, så här episodiska spel? De delar upp som, vad var det med? Det var ju Telltale gjorde något sån här zombie, jag glömde bort vad det hette. Går som tv-serie också. Jag kommer på det när jag redigerar, garanterat, och sätter en liten sån här. Där. Vad tycker ni om såna spel, att man får liksom vänta till det kommer nya delar så man kan spela allt på en gång? Hur upplever ni det? Vad tycker ni, helt enkelt? Det var bara det jag skulle flabba av mig på. Snacka skit. Det var bara det jag ville säga. Skriv gärna en kommentar. Dela gärna klippet om det. Kommentar. Dela gärna klippet om det så att ni vill dela med er av mig. Så att jag växer. Kan jag köpa bättre spel, vet ni? Om ni delar mina klipp. För då är det fler som ser. Ni får ha det riktigt bra. Ha en helt anktastisk dag. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Och tjofadrittan. Limbo!